Ja. Ska vi fortsätta med lite mer SQL i vårt program? Det vi hade gjort var ju att vi tittade på ODBC som var tänkt att vara, eller som är, databasoberoende, ska funka med olika databashanterare. Och det var kanske många funktionsnamn och många datatyper att hålla reda på det. Det inser jag att det är mycket, men ni har exempelprogram som vi kan titta på, så kan man provköra dem och se vad som händer och så. Försöka få ihop det här. En annan sak som jag tänkte ta upp idag då, det är att ODBC-kod var ju lite jobbig på det viset att det är en blandning av en massa C-variabler och SQL. Och man brukar tala om impedance mismatch. Vad är det? Ja, dålig impedansanpassning skulle man kunna kalla det på svenska. Om man har elektriska apparater och ska koppla ihop dem, och så visserligen kontakten passar, men sen är volt och ampere och sådana saker funkar inte. Och det är lite samma sak när man jobbar med databaser från vanliga program i C eller Java eller så. Att databaser har sina tabeller med mängder av data, alltså raderna är en mängd av rader som man på något vis måste iterera igenom. Och sen programmets vanliga variabler. Och då får man ju det här att man måste överföra data från den ena modellen, databasen, till den andra, programmets variabler. Med get-data och de här bind-parametrarna. Och det blir också väldigt många funktioner som ska användas. Och ett sätt att försöka lösa det där, det är något som heter embedded SQL, alltså inbäddad SQL. Och på något vis, alla de här grejerna vi tittar på är ju inbäddad SQL. Det är ju SQL i ett program. Men grejen med embedded SQL, det var att man försökte förenkla lite grann. Och få alltihopa att hänga ihop. Och låt oss titta på programmet ISQL-test ISQL. Det är fortfarande C, men ni kommer att se att det finns extra saker inlagda här i programmet. Ja, include STDI och STDLib och string, känner vi igen. Men, sen om vi hoppar ner och tittar på main-funktionen här och de helt en vanlig variabel som int-nummer. Ni ser att det står execSQL på vissa av. Och det är ju inte C. Och så är det begin declare section. Vad då begin declare section? Sen så småningom end declare section. Jo, det där är ett försök att koppla ihop C med SQL. Att koppla ihop vanliga C-variabler som är ett nummer med någonting som SQL kan komma ihåg. Och ni kommer ihåg att i ODBC och i MySQLs databas egna API, så var man tvungen att ha en massa funktionsanrop för att göra det. Här är då tanken att, ja, jag skriver execSQL i en declare section, jag deklarerar de här, och nu så finns de då, både som C-variabler i programmet och någonting som databasen vet vad det är. Sen här så har jag skrivit execSQL whenever SQL error go to error exit. Vi hade ju en massa felkontroller i våra ODBC-program och i vårt MySQL-program. Här är då tanken att jag ska inte behöva göra alla de felkontrollerna. Om det blir fel någonstans så kommer det automatiskt att ske ett hopp här till någonting som heter error exit. Jag kan på ett lite enklare sätt skriva uppkopplingen. Vi ser att execSQL connect to dbk. User DB Technol, using Gazonk. Databas, användarnamn, lösenord. Och när jag har gjort det så kan jag öppna en sån här cursor, det vill säga köra en fråga och börja jobba med resultatet. Personcursor är en cursor för det här
den här select-satsen. Select-nummer, namn, telefon från person. Jag har deklarerat den här kursen och sen öppnar jag den. Och det här är ju egentligen execute när man kör frågan. Och sen kommer ni ihåg att vi hade i ODBC och i MySQL API så hade vi en funktion som heter fetch någonting. Här har vi också fetch. Men nu är det lite enklare syntax. Jag kan skriva execsql fetch personcursor into nummer, namn och telefon. Och nummer, namn och telefon, det var ju de här variablerna som vi definierade uppe i den här declare section. Så vi har på något vis här blandat C och databassatser. Här har vi förresten R och X dit man skulle hoppa om det blev ett fel. Okej, ni hänger med på att det är blandning här av C och SQL. Nu går det ju inte att köra det här genom C-kompilatorn, för det är ju inte C. Exec, SQL och de här grejerna kommer C-kompilatorn att klaga på. Men tanken här nu är att vi börjar på att köra det här genom en preprocessor. Alltså ett program som översätter det här till vad som kommer att vara funktionsanrop. Nu är det Mimer det här. Då finns det ett program som heter inte ESQL-test. Det heter ESQL, jag har inte det installerat här. Utan istället så kommer jag visa då utmatning. Samma program, men C-version. Efter preprocess. Och vad händer här? Ja. Vi fick en liten kommentar här för att tala om att ja, det är Mimers embedded SQL-processor som har kört det här. Och sen dyker upp lite saker, lite textsträngar här. En sträng som heter 001 som innehåller DBK. En sträng SQL 002 som innehåller DBTechNorm. Gazonka, det här känner ni igen. När vi kopplar upp oss mot databasen så heter databasen DBK. Det här var användarnamnet och det där var lösenordet. Och sen har vi lite andra variabler som alltså den här preprocessorn har lagt in i programmet. Bläddrar man ner. Ja, ytterligare fler variabler, till exempel den här strängen som heter SQL 007. Den känner vi igen. Det är ju SQL-frågan som vi skulle köra. Select från person. Och jag bläddrar ner ytterligare ja, massa variabler som kommer att användas till olika saker. Här, main-funktionen kommer ihåg, det hade vi. Vad är det som finns i början här? Jo, här stod ju exec sql begin declare section. Och så hade vi några variabler. Vad preprocessorn har gjort, det är bara att den har... ja, den tog bort var-char som det står i char. Men det här är ju samma C-variabler som vi hade skrivit i den där declare-sektionen. Och det som har hänt här är att, ja, nu preprocessorn kommer ihåg att, jo, men, de här ska databasen också känna till, nummer, namn och telefon. Och sen får C-kompilatorn kompilera det. Nummer, namn och telefon kommer att dyka upp igen senare. Och en del av de här sakerna, whenever SQL error, go to RX, det har försvunnit här. För att det kommer preprocessorn ihåg och kommer lägga ut kod för att senare. Så blir det förbi. Här... Kommer ni ihåg SQL 001, 002, 003 vad det var för något? DBK, DBTechNorm och Gazonk. Databasnamn, användarnamn, lösenord. Här har vi en funktion som inte heter DBConnect eller något sånt, utan heter DBAPI4. Ja, det är ju inte meningen att man ska sitta och titta på den här koden. Utan det är ju ESQL, embedded SQL-koden som vi såg förut som är källkoden. Det här är bara ett mellanformat som är skickat till C-kompilatorn. Men DBAPI4, det verkar ju vara uppkopplingsfunktionen. Vi skickar med lite variabler, jag ska göra state som en sorts delvariabel. Och så skickar vi med SQLPAA, det är då en array som innehåller 001, 002, 003. Ja, så den gör uppkopplingen. Och här då, om värdet som på något vis kommer ut här, om det är lika med 3, som tydligen betyder att det blir fel på något vis. Ja, i så fall går vi till error exit där. Som man skulle hoppa till om det blir fel. Hänger ni med på detta?
Det är lite konstig C-kod då, för att det är inte meningen att man ska läsa den som människa. Men C-kompilatorn kommer att tycka att det här är okej. Och kommer att kunna kompilera. Och om vi bläddrar ner ytterligare lite. Här har vi det här fetch-kommandot som skulle hämta en rad och lägga i variablerna. Och det var ju into nummer, namn och telefon. Då kan vi kolla hur koden ser ut. Ja, titta, här har jag en pekare till nummer, en pekare till namn och en pekare till telefon. Och sen har vi samma DBA BI4 funktioner som vi skickar de här grejerna till. Och SQL 008 och 010, jag kommer inte ihåg vad det var för något, det var någon sorts strängar av något slag. Men SQL PAA, det var där vi la alla pekarna. Så tydligen så kommer den här funktionen då att lägga i nummerna, i variablerna nummer, namn och telefon, i C-variablerna nummer, namn och telefon, så kommer den att lägga de data som går hämta från databasen. Och trean där igen betyder att det är fel. Ja, ni ser att det blev i alla fall en kompilerbar C-kod. Men källkoden som då är tänkt att vara lite lättare att förstå, det är ju den här med alla exekvensatser. Så. Det är kanske lite lättare att förstå det här än vad de råa ODBC-roten och MySQL-roten. Okej. Då ska vi lämna embedded SQL och titta på inte ODBC utan JDBC. Och om ODBC stod för Open Database Connectivity så kan man ju gissa nu, i och med att det är Java vi ska prata om här, att JDBC står för Java Database Connectivity. Nu tror jag, det är inte säkert att det faktiskt gör det, utan jag tror att det inte betyder någonting egentligen. Men uppenbarligen så många gånger så har de tänkt sig att det ska vara Java Database Connectivity. Vad är det då? Ja, det är ODBC fast inte för C utan för Java. Och vi kan titta på jdbctest.java som är ett litet Java-program som ska koppla upp sig mot en databas. Och ni kommer ihåg att Java, man måste ha allting i en klass, jdbctest. Och sen heter mail-funktionen som är bara att börja köra, den heter mail här, precis som ni ser. Och vad händer här? Jo, till att börja med så laddar jag in en drivrutin. Driver. För att ungefär som JDBC så ska, eller fel, ungefär som ODBC så ska JDBC också vara databasoberoende. Anropen ska se likadana ut. Men beroende då på vilken drivrutin man använder så ska man då kunna koppla upp sig mot olika databashanterare. Jag laddar in drivrutinen och vi ser att den heter com.mimer i JDBC-filen. Ja, här är det då uppenbarligen mimer vi ska jobba mot. Sen har vi en URL, alltså URL, Uniform Resource Locator, tror jag betyder, som samma som man skriver in i adressfältet på sin webbläsare. Men här är det inte HTTP-koder utan JDBC-koder. Mimer-koder. Och sen har vi då, ni känner igen dbtech 0 gasonk at vår databasserverbasen.se/dbkodatabasen. Så det här är en connection-sträng, eller man ska säga, för att logga in på databasen dbk med användaren dbtech 0. Och det här sträng är det bara en sträng, men här då, så har vi en sån här connection. I Driver Manager så anropar jag GetConnection för att ja, koppla upp sig mot databasen. Och Connection, det här objektet Content, som är typen Connection, det är själva uppkopplingen. Så nu kopplar vi upp oss mot databasen. Och
Till skillnad från C där man måste kolla returvärden från funktioner hela tiden, så i Java så får vi exceptions istället. Och vad händer sen då? Ja, nu är det som förut att vi behöver hämta rad för rad som vanligt och flytta över data till variabler i programmet från data. Här har jag min fråga, select, nummer, namn, telefon från person. Jag känner igen sig förut kanske. Så gör jag ett statement, create statement, där jag kör den här frågan. Så att jag börjar med att skapa statement-objektet och sen när jag kör frågan så talar jag om också vilken fråga det var, nämligen den där. Och så blir det en sån där while loop. Så länge som det finns rader kvar att hämta i resultat. While är det som next. Ja, då hämtar jag. Och ni ser att när jag körde frågan fick jag tillbaka ett result set, alltså en resultatmängd. Det är raderna i resultatet. Och med getstring nummer, getstring namn och getstring telefon. Ja, då hämtar jag värdet på nummer, namn och telefon för den här aktuella raden. Den som kursen anger i resultatet. Och sen när jag är klar med det, ja, då stänger jag resultatet. Då kan jag avallokera data som har lagats lokalt på klienten. Och så kan jag stänga alltihop. Sen kommer det väl en nedkoppling någonstans på slutet om inte det ser. Ja, component close, connection close. Och en skillnad nu mellan JDBC och ODBC är att ODBC, där hade man ju en centraliserad hantering av drivrutiner och datakällor. Kör jag på en Windows-maskin, då hela maskinen har då, hela datorn har gemensam hantering av datakällor och drivrutiner. Här så har varje program sina egna. Och om vi tittar här i Linux på den här katalogen, ni ser, jag vet inte om ni kommer ihåg det från den Java som en del av er säkert har läst, att en JAR-fil, det är så att säga ett Java-bibliotek. Och min JDBC3.jar, ja, det är det biblioteket där Mimer JDBC-drivrutinen finns. Och den ligger alltså här i samma katalog, den ligger inte centralt på datorn någonstans som ODBC. Och då får man när man kör programmet tala om att det är den drivrutinen vi ska använda. Och jag kan skriva Java-C för att kompilera, det har jag redan gjort. Vi ser att jag har en .class-fil här. Men om jag kompilerar programmet, ja, det hade ingen Java. Ja, då funkar det förstås inte. Så går det när man inte provkör på just den datorn. I alla fall, ni ser att jag kommer nu för att kunna köra det här behöva ange att ja, den här är ett Java-bibliotek som vi ska använda oss av. Och sen när jag kör igång programmet, ja. Ni kommer ihåg hur det såg ut i början av JDBC-test här. Jag laddar in drivrutinen. com.vime.jdbc.driver som ligger i den här min.jdbc3.jar. Och det finns ingen centralt definierad datakälla, utan den definieras av den här strängen. Okej, fråga på det. Tanken är att ni ska labba på JDBC också. Lite halvfrivilligt sådär, för att har man gjort det här i någon annan kurs, till exempel i en Java-kurs som ibland tar upp JDBC, så behöver man inte göra det igen. Och har man aldrig sett Java förut så kan det kanske vara jobbigt att göra det här. Java är inte förkunskapskrav till kursen. Å andra sidan så tror jag att de flesta har sett antingen Java eller C-sharp. Och de är så pass lika, så har man sett C-sharp så borde Java inte vara så mycket svårare. Nu har jag då visat
visat hur man i program, om det är Java eller C Sharp eller C eller C++, alltså vanliga programmeringsspråk, kommer åt en databas. Nu finns det ett egentligen mycket vanligare scenario. Och det är att man från en webbsida, en webbserver, vill hämta data ur en databas. För det är väldigt vanligt att man har inte bara helt statiska webbsidor, utan man har saker i en databas som man vill visa på webben. Och det går att använda de här teknikerna för att komma åt det. De tidigaste databaskopplade webbplatserna använde något som heter CGI, Common Gateway Interface, som helt enkelt är att istället för att hämta HTML-koden för en webbsida från disken och skicka den till klienten som vill titta på webbsidan, så anropar man ett program, man startar ett program som körs på webbsidan, och sen är det utmatningen från det programmet som är HTML-koden som skickas till klienten som ska titta på webbsidan. Det där är lite långsamt och dumt. Dels betyder det för varje webbsida som man ska visa så skulle man vara tvungen att starta det här programmet. Och en sak som är väldigt långsam när det gäller databasen, det är själva den här uppkopplingen mot databasen och inloggningen. Ursäkta. Den här uppkopplingen och inloggningen i databasen, det tar ganska lång tid. Så att därför har vi en webbserver som klarar av lite mer belastning. Många som tittar på webben samtidigt, tittar på den sajten samtidigt. Så vill man göra på något bättre sätt. Och då brukar det vara så att webbservern har på något vis inbyggt det här med att koppla upp mot databasen och skicka SQL från. Och om det är inbyggt i webbservern som är igång hela tiden, då behöver man inte göra nya uppkopplingar hela tiden, utan då kan man skicka från. Och jag tänkte visa bara ett av många sätt. Ett av många olika sätt. Om vi tittar på webben här. De av er som har gått databasgrundkursen, databasteknik eller programmering grundkurs, ni har kanske sett den här webbplatsen som är gjort som heter Studentbas. Man kan registrera sig i labbgrupper om man har flera stycken. Och man börjar med att registrera sig i en att tala om att man ska gå kursen, sen får man välja en grupp. Och ni ser att nu är det förstås så att när man ska välja mellan kurser, ja, då finns det en databas, det råkar vara en MySQL-databas, där kurserna ligger inlagda. Så att på en annan webbsida här så kan man då lägga in nya kurser. Och klickar jag här nu så kan jag välja då, ja, är det programmering grundkurs höstterminen 2014 eller databasteknik höstterminen 2014, som jag vill börja. Och om jag bläddrar tillbaka, då ska vi se. Där. Så kan vi titta lite på hur det ser ut där. Det råkar vara ett visst system som heter Roxen där och sättet att skriva heter RXML. Men det är bara ett exempel. Det där blir inget bra. Det här är webbsidan enroll.html, alltså börja på en kurs. Och ni känner kanske igen en del vanlig HTML-koder som har jobbat med det. Body, bg-kolor, background-kolor, text och sådana saker. H1 betyder ju header level 1, alltså storrubriker, man ska säga. Det här är vanlig HTML-kod, men en del av koden är det vi kan kalla servertaggar. Saker som görs på server, till exempel här då, insert file, ja då finns det något som heter show session header som stoppas in, som klistrar in, det är det här, vem som är inloggad och vad man är inloggad som, det är session header.
Och sen lite längre ner så låt oss till exempel titta på student Thomas Pedomba-kart här. Vem är det som är inloggad? Ja, det där står förstås inte hårdkodat på sidan, utan det där hämtas ur databasen. Och låt oss bläddra ner lite grann och kolla hur man får fram studenten. Ja. Här står det ju student, kolon, och så kommer ett namn. Här står det student, kolon, så att här är det på rätt ställe i källkolon. Och ni ser att det står emit, vilket ungefär betyder mata ut. Source, källa, nämligen SQL. Vad är host? Och det är databasens namn, studentbasen. Och sen kommer frågan. Och då ser ni att det står en SQL-fråga här. Select student ID är student ID. Personnamn är namn. Och sen kopplar man ihop studenttabellen, persontabellen, bla bla bla. Och student ID ska vara det som man är inloggad, alltså det är inloggad heter GID. Och vad det här gör är att det matar ut namnet på den student som är inloggad. Det är en vanlig SQL-fråga. Och så är det lite krångel runt omkring för att överföra resultatet på frågan till texten som är HTML-källkoden. Och då blir det då som sagt att ja, då får man fram studenten. Och har vi flera saker som ska komma fram, till exempel vilka kurser det finns att välja på. Ja, då får vi gå upp lite grann här och titta på, här står det kurs, och så kan man då, ja, det kommer, emitt här kommer att funka som en loop som skriver ut de olika kurserna. Då var det lite mer komplicerade SQL-frågor här. Men kursnamn tas fram och kurstiden, vilken termin det var och så vidare. Så ni ser att här med hjälp av de här servertaggarna som webbservern alltså tolkar. Så vad webbservern kommer att göra är att skicka SQL-frågan till databasservern i databasen som heter studentbasen. Och så hämtar den fram lite data och stoppar in i webbsidan som sedan visas för den som sitter och tittar. Och det är då också ett sätt, det är ju inte egentligen SQL inuti ett program. Men det är ju SQL i en webbsida och det är lite relaterat. Okej. Frågor på det. Och känner man till PHP och sådana saker så, eller Adobe, vad heter det? ASP.net tror jag heter det för tiden som Microsoft har. Så är det ju samma princip här. Att man med hjälp av SQL kan hämta data ur databasen så kommer det med på webbsidan. Så medan ni funderar på om ni har några frågor så, det var vad jag hade tänkt att prata om idag. Sen nästa gång, det vill säga på onsdag, så ska vi säga lite grann om Ardo.net. Ardo.net kanske man ska säga. Det vill säga Microsofts variant på det här med att koppla upp sig mot databasen. ODBC var ju som jag sa från början av 90-talet eller 80-talet. Och Microsoft har hittat på nya saker sedan dess. Ardo.net. Och sen ska vi prata lite om ORM, Object Relational Mapping. Som är ett mer automatiskt sätt att översätta mellan data som man har i sitt program och data som man har i databasen. Och vi ska få se hur mycket vi kommer att titta på. Det finns dels Entity Framework som är Microsofts variant.net och Hibernate som hör till Java-världen. Och vi ska nämna lite också om objektorienterade databaser, att man faktiskt inte har SQL och vanliga tabeller utan man har objekten direkt i databasen. Och som vi sa, innehållsuppgifter, ODBC och IDBC ska ni göra också en labb med Ardo.net och så ska vi titta lite på Entity Frameworket här också. Okej, okay. Några frågor innan vi slutar. Då är vi färdiga.